När jag var ung trodde jag att livet var enkelt. Min pappa hade pengar. Därför var jag aldrig orolig. Jag studerade inte mycket. Jag arbetade inte. Jag hade allt jag ville ha. När jag såg något fint frågade jag pappa. Han köpte det till mig. Mina vänner sa att jag borde tänka på framtiden. Men jag skrattade. Varför skulle jag arbeta? Varför skulle jag oroa mig? Pappa hade pengar. Pappa hade pengar och det räckte för mig. Varje morgon steg jag upp sent, åt en lång frukost i sängen och tittade länge på TV. Ibland gick jag ut med vänner. Vi besökte de bästa restaurangerna, bar dyra kläder och körde snabba bilar. Livet var lätt och roligt. Jag trodde att det alltid skulle vara så. Jag tänkte aldrig riktigt på pengar. Jag tänkte aldrig på arbete. Om jag ville resa, reste jag bara. Om jag ville ha nya skor, köpte jag dem direkt. Om jag ville ha en ny mobil, fick jag den bästa. Pappa betalade allt för mig. Jag tänkte inte på hur hårt han arbetade. Jag frågade honom aldrig om hans jobb. Jag njöt bara av livet och tänkte på stunden. Jag tänkte aldrig på morgondagen och hur viktigt det var att spara för framtiden. En dag kallade pappa mig till sig. Han såg allvarlig ut och jag märkte det direkt. Han sa att jag skulle sätta mig. Son, vi måste prata, sa han. Jag log och sa, ja pappa. Men hans ansikte ändrades inte. Han var inte glad, skämtade inte och det gjorde mig lite nervös. Jag visste inte varför. Pappa var alltid snäll mot mig och sa nästan aldrig nej. Men den dagen var något annorlunda. Han drog ett djupt andetag och såg mig rakt i ögonen. Du är inget barn längre, sade han allvarligt. Du måste tänka på din framtid. Jag skrattade och svarade, pappa, jag har ju allt jag behöver. Han skakade på huvudet. Nej, min son. Du har allt därför att jag arbetar hårt. Men livet är inte alltid enkelt. En dag kan allt förändras. Jag förstod honom inte och trodde att han oroade sig utan anledning. Jag log och sa, oroa dig inte pappa. Inget kommer att ändras. Han log inte tillbaka. Han tittade länge på mig och jag kände hans omsorg. Sedan sa han, vi får se. Jag visste inte vad han menade. Kanske hade han bara dåligt humör. Jag ställde mig upp och gick ut ur rummet utan att tänka på hans ord. Jag ville träffa mina vänner. Jag skrattade, spenderade pengar och njöt av tiden utan att förstå att lättheten inte skulle vara för evigt. Jag hade ingen aning om att mitt liv snart skulle ändras drastiskt. Nästa morgon steg jag åter upp sent, som alltid. Jag sträckte på mig och tog mobilen i handen. Det fanns många meddelanden från mina vänner. De ville gå ut och ha roligt. Jag log och gjorde mig snabbt i ordning. Jag tog på mig mina bästa kläder, använde dyr parfym och kände mig fantastisk. Men när jag gick ner för trappan såg jag pappa i vardagsrummet igen. Han väntade på mig och hans ansikte var allvarligt, vilket genast oroade mig. Jag kunde inte låta bli att tänka att något viktigt hände. En konstig känsla kröp fram när jag såg hans ansikte. Jag blev plötsligt mycket nervös. Sätt dig, sade han allvarligt. Jag suckade och satte mig och kände genast trycket i luften. Pappa, jag har planer, sade jag hoppfullt, men det rörde honom inte. Han såg mig rakt i ögonen och jag kände beslutsamheten i hans blick. Du är inte en pojke längre, sade han med eftertryck. Du måste förstå livet. Jag himlade med ögonen och kände mig obekväm. Pappa, jag känner livet, protesterade jag, men jag kände mig inte så säker. Men han skakade på huvudet. Nej, det gör du inte, sade han och reste sig. Plötsligt sa han något som överraskade mig. Följ med mig.
Jag följde honom ut, osäker på vad som drev honom. Han gick till bilen och jag visste inte vart vi skulle. Han sade inget och jag satt bredvid, förvirrad och nervös. När han körde iväg märkte jag att staden kändes annorlunda den morgonen. Jag såg människor som gick fort. Deras ansikten var allvarliga och fokuserade. Jag såg arbetare som sopade gatorna och män som sålde mat vid trottoaren. Förr hade jag aldrig lagt märke till sådant, men den dagen såg jag det riktigt. Folk verkade upptagna och varje rörelse hade ett tydligt mål. Efter en stund stannade pappa bilen. Vi var i en del av staden som jag aldrig besökt. Husen var gamla och slitna. Gatorna var smutsiga och människorna såg trötta och utmattade ut. Pappa pekade på en man som sålde frukt. Titta på honom, sade han. Han stiger upp tidigt, arbetar hela dagen och vilar aldrig. Han klagar inte utan jobbar hårt för att försörja sin familj. Jag sa ingenting. Orden saknades. Sedan visade pappa mig en liten butik. Inne satt en gammal kvinna och sydde kläder. Hon har arbetat i 40 år, förklarade han. Hon har inte mycket pengar, men hon arbetar hårt varje dag utan att ge upp. Jag tittade på kvinnan. Hennes ansikte var trött, men hon slutade inte. Jag hade aldrig riktigt sett sådana människor förut. Jag hade aldrig tänkt på deras liv eller hedrat deras kamp. Pappa vände sig mot mig och frågade, förstår du nu? Livet är inte lätt för alla. Vissa människor arbetar hårt varje dag utan erkännande. Sedan såg han på mig och sa, du min son har ännu inte jobbat en enda dag. En märklig känsla sköljde över mig. Jag ville säga något, men orden fastnade i halsen. Jag vände bort blicken. För första gången i mitt liv kände jag mig liten och sårbar. Jag kände mig annorlunda, som om något plötsligt blivit klart. Något inom mig hade förändrats, och jag kunde inte ignorera det. Människornas verklighet runt mig slog mig som ett hårt slag. Vi steg in i bilen igen, och jag visste att mitt liv snart skulle ändras. Jag visste att jag aldrig kunde glömma de lärdomar jag fick den dagen. Min pappa sa ingenting. Han körde bara vidare och jag satt tyst och tänkte. Dagens bilder stannade i mitt huvud. Mannen som sålde frukt, kvinnan som sydde kläder. Jag hade aldrig tänkt på sådana människor förut. Jag hade aldrig funderat på arbete. Mitt liv hade alltid varit enkelt. Men nu kände jag mig annorlunda. Tankarna gnagde i mig och jag visste inte varför. Efter en stund stannade pappa igen. Den här gången stod vi framför en stor byggnad. Det var hans kontor och jag hade varit där förut. Men jag hade aldrig stannat länge. Jag kom bara hit när jag behövde pengar eller ville ha något. Pappa steg ur bilen och sa, kom! Jag följde honom in och jag kände genast den hektiska stämningen. Kontoret var mycket livligt. Folk gick snabbt fram och tillbaka. Telefoner ringde utan stopp. Papper låg överallt och ljudnivån var hög. Pappa tog mig till sitt rum och satte sig. Han såg allvarligt på mig. Vet du vad jag gör varje dag? Frågade han. Jag ryckte på axlarna och mumlade. Du arbetar. Han nickade. Ja. Men vet du hur hårt jag egentligen arbetar? Jag teg och visste inte vad jag skulle säga. Sedan fortsatte han. Jag går upp tidigt, fattar viktiga beslut och löser problem. Jag tar hand om det här företaget och jag gör allt för dig. När jag såg mig omkring märkte jag trötta anställda. Några skrev rapporter, andra ringde och flera såg stressade ut. Jag hade aldrig tänkt på det. Jag hade alltid bara sett pengarna som pappa gav mig. Jag hade aldrig sett hur mycket arbete som låg bakom dem. Inom mig växte en ny känsla, skuld. Då gav pappa mig en liten anteckningsbok.
Från och med imorgon ska du arbeta här, sade han. Jag skrattade misstroget. Ska jag arbeta? Frågade jag förvånat. Pappa log inte. Ja, sade han allvarligt. Du börjar längst ner. Du ska lära dig. Jag blev chockad och kunde knappt tro mina öron. Men jag behöver ju inte arbeta, protesterade jag. Pappa skakade på huvudet. Jo, sade han. En dag är jag inte kvar. Vad gör du då? Jag visste inte vad jag skulle säga. Jag hade aldrig tänkt på ett liv utan pappa. Tanken var skrämmande. Jag hade aldrig tänkt på framtiden, bara på min egen bekvämlighet. Men nu hade jag inget val längre. Pappa hade bestämt och jag kände att stunden skulle ändra mitt liv. Imorgon skulle allt bli annorlunda. Imorgon skulle jag arbeta för första gången i mitt liv och kanske möta livets hårda sanning. Jag kände mig plötsligt väldigt liten och sårbar. Tänk om jag inte var bra nog? Tänk om jag misslyckades? Dessa frågor snurrade i mitt huvud. Mitt hjärta slog snabbare när jag tänkte på utmaningarna framför mig. Men djupt inom mig fanns också en gnista av hopp. Kanske skulle jag lära mig något. Kanske skulle jag till och med bli stolt över mig själv. Men rädslan stannade och jag kunde inte sluta tänka på hur mycket mitt liv skulle förändras. Nästa morgon steg jag upp tidigt. Det kändes konstigt för jag brukade sova länge. Men nu måste jag arbeta och jag visste inte om jag var redo. Jag klädde på mig och gick ner. Där luktade det nybryggt kaffe i luften. Pappa väntade redan på mig. Han gav mig en liten väska. Din lunch, sa han med ett leende och jag kände mig lite bättre. Jag tittade förvånat på honom. Lunch? Kan jag inte äta på restaurang? Frågade jag nyfiket. Jag hoppades på något varmt. Han skakade på huvudet och sa, arbetare tar med sin egen mat. Och idag är du en arbetare. Vi lämnade huset och körde till hans kontor. När vi kom fram gick han inte till sitt stora kontor utan till ett litet rum. Där stod många skrivbord. Människor satt vid sina datorer och arbetade fokuserat. En man kom fram till oss. Han bar glasögon och såg mycket allvarlig ut. Det här är herr William, presenterade pappa honom. Du arbetar under honom. Sedan gick pappa och jag kände mig plötsligt ensam och osäker. Herr William tittade på mig. Följ med, sade han i sträng ton. Han gick snabbt och jag följde nervöst efter. Han gav mig en stol och ett litet skrivbord. Du ska granska dessa papper, förklarade han och lade en stor hög framför mig. Titta på siffrorna. Hitta fel och markera dem. Jag stirrade på pappren. Det var väldigt många, fler än jag trott. Alla? Frågade jag ängsligt och kände trycket på mina axlar växa. Herr William nickade. Ja, svarade han. Arbeta snabbt. Jag satte mig ner och började. I början var det lätt. Siffrorna var klara och tydliga. Men efter en timme gjorde mitt huvud ont. Jag märkte att jag måste anstränga mig för att hålla fokus. Siffrorna flöt ihop framför ögonen och jag kände mig överväldigad. I det ögonblicket förstod jag att arbete kräver mer än jag trott. Det handlar inte bara om att läsa siffror, man måste också vara noggrann och uppmärksam. Jag behövde mod för att fortsätta och inte tappa hoppet. Jag andades djupt och fokuserade på uppgiften. Jag gjorde mitt bästa för att hitta felen och rätta dem. Det var början på en ny utmaning för mig och jag ville visa att jag klarade det. Siffrorna såg alla likadana ut. Mina ögon var trötta och jag ville sluta. Men jag kunde inte. Alla runt mig arbetade. Ingen vilade. Ingen pratade.
Det var inte som mitt gamla liv. Det här var annorlunda. Det var arbete och jag började känna att jag måste anpassa mig till den nya verkligheten. Till lunchpausen var jag helt utmattad. Jag öppnade min väska. Maten var enkel och inget speciellt. Inga dyra rätter, inga särskilda drycker, bara en enkel smörgås och några snacks. Jag åt tyst och tänkte medan jag studerade min omgivning. Jag tittade på de andra arbetarna. De åt snabbt och gick genast tillbaka till arbetet. Inga långa pauser, inget skratt, bara arbete och fokus. Jag saknade mitt gamla liv. Jag saknade min frihet och den lätthet jag brukade ha varje dag. Men samtidigt kände jag något nytt inom mig. Jag kände respekt för människorna runt mig. Dessa människor arbetade hårt varje dag. Och nu var jag en av dem. Eftermiddagen blev ännu tyngre. Min rygg värkte av det långa sittandet. Mina händer var trötta av det ständiga skrivandet och jag märkte att jag måste kämpa för att klara uppgiften. Jag ville sluta och gå hem, men jag kunde inte. Herr William kom till mitt bord och granskade mitt arbete. Här finns fel, sade han. Gör det igen. Jag suckade och ville protestera, men jag gjorde det inte. Jag nickade bara och började om, fast besluten att göra det bättre. Jag visste att jag måste bli bättre, även om det var svårt. När arbetsdagen äntligen var över kände jag mig annorlunda. Jag var mycket trött, men något i mig hade förändrats. Jag hade nu en bättre förståelse för hur hårt människor arbetar. För första gången förstod jag att pengar inte kommer lätt. När jag lämnade kontoret såg jag pappa. Han väntade tålmodigt på mig och jag kände att han var stolt över mig. Han frågade inte hur min dag hade varit, utan log bara. Och för första gången log jag tillbaka. Inte för att livet var lätt, utan för att jag hade förtjänat detta leende. Nästa dag steg jag åter upp tidigt, men min kropp värkte. Mina händer var stela och jag kände mig utmattad. Jag hade aldrig känt så förut. Jag ville stanna i sängen, men jag kunde inte. Jag hade arbete att göra och jag visste att jag nu hade ansvar. Jag klädde på mig och gick ner. Pappa satt redan vid bordet. Han såg på mig och nickade. Bra, sade han. Han sa inget mer, men det kändes annorlunda. Det kändes som att han var stolt över mig och det gav mig styrka. Men jag fortsatte att arbeta. Jag slutade inte. Före lunch var uppgiften klar. Herr William granskade mitt arbete och hittade färre fel än tidigare. Bättre, sa han. Bara ett ord, men det kändes bra. Det kändes bättre än att köpa något dyrt eller slösa tid med vänner. Det kändes äkta och jag hade aldrig känt så förut. Förr brydde jag mig inte om jobb, men nu gjorde jag det. På lunchrasten satt jag med de andra arbetarna och känslan av gemenskap var ny för mig. De pratade om sina familjer, sina bekymmer och vardagsproblem. De skrattade och åt snabbt innan de gick tillbaka till arbetet. Jag lyssnade på dem och insåg att jag aldrig hade tänkt på människor som dem. Jag hade aldrig tänkt på vad de går igenom varje dag. Men nu satt jag med dem och jag kände mig accepterad. Nu var jag en av dem, en del av deras värld, vilket gav mig tillhörighet. Eftermiddagen var tung. Herr William gav mig ännu mer arbete. Vi får se om du klarar det, sade han med en utmanande blick. Jag ville klaga, men jag gjorde det inte. Jag nickade bara, fokuserade och arbetade vidare. Timmarna gick långsamt. Min rygg värkte, mina händer gjorde ont, men jag fortsatte. Jag ville bevisa att jag klarade det, särskilt för mig själv. Trycket var stort,
Men jag kände också ny motivation inom mig. I slutet av dagen såg herr William på mig. Han log inte, men han sade: "Inte illa? Bara 2 ord, men de betydde mycket för mig." Jag nickade och lämnade kontoret. Pappa väntade ute. Han såg på mig och frågade: "Trött?" Jag nickade, och en känsla av tillfredsställelse fyllde mig. Han log. "Bra", sade han. I det ögonblicket förstod jag allt. Jag insåg varför han hade skickat mig till jobbet. Och för första gången ville jag inte längre fly från arbete. Jag ville lära mig mer och utvecklas. Dagar blev till veckor, sedan till månader. Jag arbetade varje dag. I början var det mycket svårt. Min kropp värkte, mitt huvud var trött, men sakta blev det bättre. Jag gjorde färre fel och arbetade snabbare, och jag började bli stolt över mina framsteg. Jag märkte att jag inte bara gjorde jobbet, utan även lärde mig mycket om mig själv. Jag upptäckte nya förmågor inom mig som jag aldrig trodde att jag hade. Mitt självförtroende växte, och jag kände mig starkare. Utmaningarna jag klarade gjorde mig mer erfaren och mogen. Jag visste att jag var på rätt väg och redo att ta ansvar för min framtid. Herr William log fortfarande inte, men han slutade klaga. Ibland sa han till och med: "Bra jobbat." De orden kändes bättre än någon gåva jag någonsin fått. Jag började förstå pengar. Förr spenderade jag dem bara utan att tänka. Jag köpte saker jag inte behövde och tänkte aldrig på hårt arbete. Nu såg jag hur svårt det var att tjäna pengar. Jag såg på pappa när han arbetade. Han tog viktiga beslut, löste problem och skötte företaget. Han jobbade ofta långa timmar och hade lite tid för sig själv. Tidigare respekterade jag aldrig hans arbete, men nu gjorde jag det. Pappa var inte bara en man med pengar. Han hade byggt något med egna händer. Det imponerade mig djupt. En kväll kallade han in mig på sitt kontor. Han såg länge på mig och sa: "Du har förändrats." Jag visste inte vad jag skulle säga. Han fortsatte: "I början var du lat och brydde dig inte om arbete. Men nu förstår du", lade han till. Jag nickade, för han hade rätt. Jag var inte samma person längre. Jag kände mig starkare och mer motiverad. Plötsligt tog han fram en liten nyckel och räckte den till mig. "Det här är ditt kontor", sade han. Jag blev chockad och stammade. "Mitt kontor?" Han nickade. "Du är redo för mer ansvar. Du har arbetat hårt och nu är det dags för nästa steg." Jag höll nyckeln i handen. Den var liten men kändes tung eftersom den betydde förtroende. Nästa dag flyttade jag in i mitt nya kontor. Det var litet, men det var mitt, med eget skrivbord och egen stol. Jag var inte längre bara en arbetare, utan en del av företaget. Jag lärde mig att ta ansvar och ta det på allvar. Det var inte lätt, och jag gjorde ofta fel och hade dåliga dagar. Men jag gav inte upp. Jag fortsatte att arbeta och lära medan jag löste svåra problem. Jag upptäckte att det kunde ge glädje att klara utmaningar och utvecklas. Jag ville bli som pappa och bygga något eget, för jag förstod värdet av hårt arbete. Jag lärde mig att varje steg jag tog var viktigt. När jag ser tillbaka idag skrattar jag åt mitt gamla jag. Jag trodde att livet var enkelt och att pengar kom lätt. Jag hade fel. Livet är arbete, ansträngning och viljan att skapa något med egna händer. Min pappa lärde mig det, och nu är jag redo för framtiden. Inte för att jag har pengar, utan för att jag vet hur man tjänar och värderar dem. Tack för att du läst den här berättelsen.
Den visar hur viktigt det är att förstå livets verklighet. Den lär oss också att värdera det hårda arbete som många gör varje dag. Ofta lever vi i en värld där vi bara ser det goda och inte ser svårigheterna. Mina möten med människor som arbetar hårt har hjälpt mig att förstå sanningen om livet. Kanske har du också föräldrar som lärt dig viktiga lektioner om ansvar och hårt arbete.